Hej! Idag ska jag visa hur man planterar olika sorters häck. Vi har börjat med att gräva ur 50 cm brett och 50 cm djupt. Så vi vet att det finns en bra matjord. Och den kommer vi att näringsberika med busk- och trädjord. Och då använder vi en säck per 2 löpmeter häck. Vår egen busk- och trädjord är näringsberikad med endast naturgödsel. Nu blandar vi omkring lite här, vänder ner den i den befintliga matjorden eller den vi har fyllt på med. Så vi får en fin bädd för plantorna att växa i. Barrotade häckplantor planterar man födelsevis på våren under april och maj månad. Och då när man har bara rötter på plantorna så är det väldigt viktigt att inte rötterna får torka ut. Så hemtransporten har man alltid i en plastpåse och sen när de kommer hem så lägger man dem i skuggan. Och sen sätter man dem i blöt en 10 minuter, en kvart innan man planterar dem. Så de får suga upp ordentligt. Så de står här och gossar lite en stund. De här långa rötterna är bra att klippa av lite. Det är bättre att klippa dem lite än att man lägger dem i ett virvar och rötterna sticker upp i hålet. Ja, då gräver man ett hål så här. Och det är väldigt bra att vara 2 stycken som hjälps åt när man planterar. Då går det fort och enkelt. Och så sätter man med lagom avstånd 3-4 planter per meter. Alltså 25-30 cm mellan plantorna. Så blir det tätt och fint. Och det är viktigt att se till att alla rötter kommer ner då. Så trampar vi till jorden ordentligt så det inte finns några lösa luftfickor i plantorna. Sen när man har planterat och trampat till ordentligt så ska man klippa av dem. Detta är en måbärshäck. Det är samma med en ligusterhäck. Klipper man av ungefär 20 cm från backen direkt vid plantering så blir det jättetäta och fina plantor. Och sen när man har klippt nu så gör man en klippning efter ungefär en månad till. Då har de växt till och då klipper man 10 cm ovanför där vi klippte den här gången. Då får man supertäta och fina plantor. Om man inte är tålamod så finns det ju färdig kvalitet på häckplantor att köpa. Den kallas buskkvalitet och detta är liguster. Planterar man det så blir det i princip färdig häck direkt. Året runt gröna häckar är ju väldigt populärt idag och där finns ju flertal sorter att välja på. Då har vi en smaragdtuja och det finns en idegran som heter Hilli. Och en brabantuja som är den mest populära och snabbväxande sorten. Detta är idegran Hilli då. Och alla de här vintergröna sorterna finns ju många storlekar. Så tålamodet kan man pröva det. Den mest populära av alla vintergröna häckar är ju tuja brabant då. Och den finns ju massa storlekar. Här har vi den vanligaste och mest populära och prisvärda storleken. Och den kallas 80-100. Och detta är tjocka, feta planter som ofta är ungefär 1 meter höga. Då gräver man ett ordentligt hål och sätter ner plantan så att hela klumpen kommer ner. Och de här plantorna har ju en jutesäck runt sig. Så den kommer att förmultna. Den behöver man inte ta bort. Så man får jord runt hela klumpen. Sen sätter man nästa. Med 40 cm mellanrum. Det blir 2 plantor. 2,5 planta per meter. Och nu trampar jag till plantorna här så det inte blir några luftfickor och de står stadigt och rakt. Klipper jag rötterna här så att det blir väl förgrenade rötter på dem. Rötterna ska inte vara för grova och man ska inte vika dem i en snurra i hålet. Sen är det viktigt att de hänger fritt i jorden. Så då kommer man att få jättefin häck som tar sig bra. Det är avenbok vi planterar nu. En av de absolut mest populära häckarna. Den planterar vi med ungefär 30 cm mellanrum per planta. Det är 3 planter per löpmeter. Jag stoppar ner en pinne till varje planta då, så vi kan binda upp dem så det blir rakt och fint. Då binder jag fast plantan ordentligt så här. Så välja ut en gren som kan bli en bra topp. Det har ingen betydelse vilken gren man gör utan det är vi som bestämmer vilken vi vill ha till topp.
Ja, nu ska vi klippa häcken med. Och avenbok och, som vi har planterat här, och det gäller även vanlig bok. De har ju en genomgående stam. Då gäller det att man klipper alla sidoskott så det blir en tät och fin häck. Annars så blir den ofta bred och spretig och inte så fin att se på. Då klipper jag alla grenar, toppar dem lite grann, utom toppskottet som jag låter vara. Då sparar jag 3-5 sådana här ögon på varje gren. Och man behöver inte räkna, men det är ett ungefärligt hum så. På varje sånt här öga kommer det komma ut ett nytt gren sen. Och då klipper man den också på 3-5 ögon. En sån här häck kan man klippa flera gånger per säsong. För att få den tät och fin. Så varje gång den har växt ut en 10 cm så klipper man tillbaka skotten så man har 3-5 blad kvar. Vanligaste orsaken till att en häck inte klarar sig, det är ofta vattenbrist. Trot eller ej, men så är det faktiskt. Fastän vi bor i Västsverige. Det vi använder och rekommenderar alla kunder som köper en häck, det är en droppbevattningsslang. Där har vi det lilla hålet som förgås av en labyrint inuti slangen då. Man får ut lika mycket vatten i varje hål. Lägger ut slangen så här. Tar lite hjälp i början där så den ligger still. Bara lägger ut den ut med plantan så här. Men gör inget, det kommer jord på den. Nu har vi lagt ut droppslangen och fyllt på med jord. Då gör vi en ordentlig grundvattning. Så att plantorna blir ordentligt blött i hela jordbädden. Så att det kan man kontrollera efter lite tag. När vattnet har sjunkit tillbaka, att man har gett tillräckligt genom att gräva. Se att det har gått ner lika djupt som rötterna står. Så det brukar bli att man får gå 2-3 gånger och vattna över. Och när den här grundvattningen är gjord så förlitar man sig helt och hållet på droppbevattningen sedan. Då avslutar vi med att lägga täckbark ovanpå häcken. Och det gör vi av två orsaker. Dels för att hålla fukten bra och att det inte kommer så mycket ogräs. Och det ogräs som kommer blir väldigt lättrensat. Vi lägger ungefär 5 cm tjockt. Fyller man på täckbark så här. Lägg ordentligt. Så lägger man ut det så här så det blir ungefär 5 cm tjockt. Med täckbark. Man ska inte lägga för mycket för det mår inte plantorna bra. Tack för att du har tittat. Du hittar fler tips och råd på vår hemsida rangedala.nu.